Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av Annikas liv. Och här ligger Annika och sover, eller? Ja, hon ser ju inte direkt sovande ut. Men en sak jag kom att tänka på när jag öppnade tomten, det är att det är en grej som jag liksom, jag vet inte om jag har skrivit ner det någonstans, men jag tycker att det finns en regel som säger att efter ett visst antal dagar, vänta, jag kan kolla, vad är det för dag idag? Det är måndag, det passar alldeles utmärkt. På måndagar, säger vi, så får man byta ut en av de här eller slumpa fram en ny om det saknas en. Vad stod det här? Trait cannot be removed. Okej, så att det var ju tråkigt. Men så då kan vi slumpa en av de här och se om det blir någonting som vi kan ha nytta av. Så hur många finns det? 1, 2, 3. Det finns ingen slumpknapp. Nej, varför finns det aldrig en slumpknapp? Jag tappade bort mig. 1, 2, 30 olika. Och då blir det såklart 15 bara för att jag ska ha det jobbigt att räkna. Men som tur är så kan man ju räkna så här. 1, 2, 3, 4, 5. Oj då. Vampire Nexus. A dark void envelops the slot in the upside town. Vampires are more likely to visit the area. Okej, okay, ja det var ju inte... Oj, hoppsan. Det var inte riktigt så här vad jag hade hoppats på. Det kan jag ju säga att det var det ju inte. Men ja. Annika ska väl sova färdigt här i alla fall. Få se vad Liland har för sig under tiden. Ja, just det. En annan grej jag har gjort nu. Jag tror jag gjorde det. Jag har ändrat på inställningarna. Jag har satt lifespan lång. Och sen har jag kollat upp hur många extra dagar får man. Då är det så att på normal lifespan så har man 20 dagar som vuxen. Och på lång så har man 80, så det är alltså 4 gånger längre. Och i normala fall så är man gravid i 3 simdagar, så jag satte det till 12 simdagar. Och det är bara för att vi ska liksom hinna, Annika måste ju tjäna ihop lite pengar så hon kan köpa sin jäkla gitarr. Och sen så, alltså jag tror ju att hon är gravid. Jag har ju inte kollat än, men alltså det såg ju ut som det förra avsnittet. Gud vad du tjatar mig om att umgås. Seriöst. I got the scoop that's some crazy. Och just det. Och jag tänkte så här, vi får ju inte... Ja men, jag måste ju säga färdigt meningen först. Så här, Annika måste ju göra ett barnrum här någonstans. Jag vet inte var hon ska få plats med det i den här lilla lägenheten. Men det får ju ta och lösa sig. Och sen har vi den här regeln att Annika är ju alkoholist. Och när någon ringer och vill att hon ska gå någonstans. Ja, men då säger hon, ja, jag följer med. Och det får vi inte låta bli att göra. Och så måste hon stanna där i minst 2 timmar. Ifall man tycker att det är obekvämt så kan man hålla ordning på 2 timmar. Och sen kan man gå därifrån. Ifall man hade liksom en plan. Okej, vad var det som hände här då? Dance party. Kom igen, varför kan jag inte köra för? Här står det någon och dansar. Interesting. Ja, men du får ta dance together då. Det är säkert nyttigt om hon kan dansa och så här. Hon är inte så trött. Det är bra. Hon ska jobba om 9 timmar. Vilket gör att hon kommer antagligen behöva sova lite grann. Och just nu så, vi behöver bara ha upp 600... simoleons så att vi kan... Oj, hon måste ju dricka någonting också. Så att vi kan köpa en gitarr för att Annika vill ju bli en stor artist såklart. Men nu är hon inte på bra humör. No! Brukar det inte finnas en bar här när det är dansparty? Hallå? Tydligen icke denna gång. Vad var klockan när vi kom? 8:30 kanske. Kan vi ha varit här en kvart nu? Så det betyder 10:30 så får vi gå härifrån ifall vi vill. Vilket var konstigt att de har dansparty 8:30 på morgonen. På en måndag. What is that about, liksom? Annika kan ju inte dansa alls. Hur har du tänkt bli artist? Alltså, no, det funkar inte. Här har vi Amanda Sundin som startade hela den här cirkusen, höll på att säga. Det är ju mormor till Annika. Grandmother. Så har vi Julia Sundin här. Och alla hennes barn. Faith har tappat håret igen. Jag trodde jag hade fixat det. Apparently not. Ja, du får dansa fortare. Ja. Så vi pratar med någon... Alltså om vi pratar med mig då fortsätter de ju bara att bjuda ut. Alltså jag tycker det är
a little bit annoying actually. Men det är säkert bra att känna folk. Levande folk. Så snacka på du. Så där, nu kan vi åka hem också om vi vill. Annika är ju hungrig och allting, så jag tycker vi faktiskt gör det. Vi avslutar det här partiet, för att om Annika ska gå hem så måste alla gå hem. Det är så det fungerar i Sims-världen. So nice party, but I'm going... Ja, om hon ändå är här. Jag var så här, då kan hon ju... Här var vi. Då kan vi ju åka hälsa på någon kanske. Jag vet inte om vi ska det, men... Det kan vara kul att titta in hos någon. Här var det faktiskt länge sedan vi var. Och träffade Natalia och... Dominic Casey. Vem är Casey? Och Peyton. Casey och Peyton bor här. Jaha. Okej, men vi kan ju åka dit och hälsa på dem. Jag tycker det. Ska vi ta med mig ju? Ja, varför inte? Items removed. Vad är det nu jag har? Ah, ja. Jag har dem i alla fall inte. One or more items may not be installed on your computer. Det var väl tråkigt, men nu blev det så. Superb Galactic Growth Pod. Alrighty then. Okej, nu ska vi se. Hälsa, kanske? Rave about favorite singers. Nu har hon väldigt uttråkad. Ugg. The audience is just not feeling the beat. Maybe some more DJ skill is needed. Där hade du ju haft en chans, Annika, att ta över där. Men, ja. Man kan inte göra allting, alltid. Finns det någon frukt i trädgården? Jag vet inte om vi ska ägna oss åt det. Annika är liksom inte så här outdoorsy, kanske jag sagt tidigare. Hallå där. Nej, jag tror vi struntar i det, men hon kan ju knacka på i alla fall. Här har vi ju självaste Dominic som är son till Messias. Han ser ju lite ledsen ut, måste jag säga. Det är tråkigt om han går. Ja, han ska väl till skolan kanske. Han är ju, nej, han är young adult. Han ska diska. Med en sop. Se, jag säger att hon är gravid. Ska vi ta och göra ett graviditetstest här hemma hos Natalia? Det tycker jag. Här kör vi. Här, take pregnancy test. Se om det ligger till så som vi tror att det gör. Vad skulle det annars vara liksom? Sen får du käka ju. Eating for two. Congratulations. Annika is expecting... Hon är med barn. Det kommer bli en liten mini Annika slash Liland person. Är du fortfarande uttråkad? Jaha. Ja, det var ju tråkigt. Men gör så här. Ta en drink. Nej, du kan inte göra det. Du får dricka mjölk då. Det kanske hjälper. Have a quick meal. Ta en mjölk. Se om det hjälper. Mot saker och ting. Titta. Hon tycker att det ska bli roligt. Boosting 30. Nu försvann det. Jaha. Men hon är hungrig i alla fall. Och det är som vanligt skitigt här inne. Alltså, jag fattar inte. Jag tror att det är den där. Den här. Den. Den är full av skräp. Det här är ju så här. Om man slänger saker här så får man pengar. Men det verkar inte som att skräpet tas bort ordentligt. Eller någonting händer. Där ute kommer Carol gående. Henne gillar vi inte. Ja, jag hade ju tydligen tagit bort hennes hår ur spelet, så att hon har det här håret nu. Vi kan ju bara säga att hon har gjort om sig lite. Det gör man ju då, så att säga. Titta på fiskarna, kanske är roligt. Gör någonting kul, Annika. Hallå. Men har du kissnöd också? Oj då. Ojsan hoppsan. Alla möjliga saker. Annika, du får ju liksom ta och berätta för folk att du ska bli mamma nu. Share big news får du göra. Sen får du springa på toaletten. Så berätta det för mig och så kanske hon fattar att du bara dricker mjölk nu för tiden och inte vill gå ut och festa. Varför? Jaha, man blir ju inte av med den här förrän den tar slut. Nej. Blev hon nog glad eller? Jag glömde att titta. Ja, de har en annan toa. Vilken tur. Jag brukar ju ha en jag brukar ha en mod som gör att de inte går så där, men nu har inte jag det. Ja, han verkar inte heller vara någon glad. Brohag någon search for vampire information on a computer. Ja, har de en dator här, för jag för mig det. Berätta för henne också. Share big news.
Nej, de hade det. Sen var det någon som snodde allting här inne, tror jag. Jag kommer inte ihåg riktigt. Jag tror det var Annika, kanske. Det är stulet i alla fall. Och just det, jag bara... Den här är trasig, någon måste reparera den. Tydligen så var det Annika som måste reparera den. Hur tänkte jag då egentligen? Varför skulle Annika sätta igång och göra så här? Det ser ju bara fel ut. Ja, men nu gör hon det i alla fall. Hej, vänta, nu ska hon... Hon ska jobba om 4 timmar. Alltså, ägna dig inte åt det här. Snälla, låt bli. Men berätta. Oh. Hon bara, åh nej, med Liland. Fast sen blir hon glad. Alltså jag fattar inte varför de gör så där. De bara, åh nej, och sen blir hon glada. Hon tänkte väl så här, åh nej, ska du ha barn med Liland? Men sen tänkte hon så här, åh, men det är väl jättemysigt med till barn i släkten. Det beror sig lite på. Men ta en tupplur här, tror jag. Det får du ta och göra. Orka åka hem för att sova, liksom. Så kanske vi får ihop till en gitarr idag. Möjligtvis. Och alla är ledsna. Varför är de ledsna? Ja, det är för att det är sopor här. Ah, smooth sipping. Hon blev glad om mjölk i alla fall. Mjölk är ju helt okej att dricka om man är gravid, om man säger så. Du får skynda dig, Annika, för du ska jobba om 3 timmar. Men du kanske kan använda deras badkar sen. Ett bubbelbad. Vad är det har gått åt pengar till? Fick jag inte sova? Nej, det var ju tråkigt. Men då åker vi hem. Det här funkar ju inte. Nu har vi berättat för dem här i alla fall att det kommer ett litet barn. Kanske vi skulle ta och berätta för Liland också. Det kan väl vara en idé. Tycker ni inte det? Ska vi se om han blir glad? Men ja, bjud hem lite folk. Gör det. Det är ju skitbra. Så. Jag vet inte varför jag gjorde det. Jag bara tänker så här att min bild av Annika är ju att hon vill ju säkert gärna ha lite fina fester och så. Och vara populär i grannskapet, eftersom hon har ju ambitionen att bli vän med så många som möjligt. Så det är inte så konstigt om hon vill underhålla sina vänskaper och bjuda hem folk. Sen så tror jag att hon tycker ju om att hålla ihop sin familj också. Så mycket hon kan. Det är därför hon gick hem till släktingar och gjorde det graviditetstestet. För att hon ville att de skulle vara de första som fick veta. Men nu måste vi berätta för Liland. Om man är här. Oj. Alltså, här står man i en fyrkant. Alltså, why do you do this? Vem vet? Här har vi den blivande fadern. Share big news till honom. Och tala om för honom att snart kommer det en bebis. Vet du, Liland? Vi ska ha barn! Ja, han blev glad. Alltså, annars vore det väl konstigt. Det var ju han som ville det. Men jag tycker nog att hans reaktion var lite underdriven. Sjung i duschen, tycker jag. Sluta prata, du har bråttom. Du ska snart vara på jobbet, Annika. Arbeta om 3 timmar fortfarande. Så då vill det till, alltså kan inte komma dit alldeles stinkande. Folk kommer ju bara, ska du ha skivkontrakt eller? Skulle jag inte tro det. Sen så brukar jag alltid sätta upp håret i en tofs när jag ska duscha och tvätta håret. Promise. Se, Faith har ju liksom hår. Så det är konstigt. Sounds like something awesome is happening in your place. Mind if I come in to check it out? Ja, visst, gör det. Why not? Vem är du? Andrew. Nu gick vi upp i sångskill i alla fall. Det var bra. Men det gällde sig inte som practice music. Det var väl tråkigt. Sen får faktiskt Annika sova. Så att hon bjöd hemma för folk och sen gick hon och la sig. Och sen kommer hon gå till jobbet. I guess you don't want to be disturbed. Ja, men jag var i duschen. Så, nej, inte när jag var i duschen vill jag inte bli störd. Det kanske stämmer. Work for Annika starts in about 1 hour. Vi får hålla reda på tiden här nu. Hon måste ha lite energi för att klara av sitt jobb, tycker jag. Vad gör Liland då under tiden? Han hänger ute i hallen. Eller i vestibulen. Vad heter det? Trapphuset kanske det heter. Fast det inte är några trappor här. Det är bara en hiss. I hisshuset. Nej. Ja, han är här ute i alla fall. Åh, vilket party det blev. Alltså, vi måste fixa den här lägenheten. Men det finns inga pengar till någonting. Så det kan ju inte liksom riktigt hjälpas. Åh nej, ja, det finns möss också. Ja, det kan ju inte heller hjälpas. Liland kanske kan fixa det. Obliterate. Det kanske hjälper. Jag är inte riktigt säker. Han sitter ju i en råttfälla här. Och så springer han ut.
Han bara, nej, det var ju en råtta här. Dog den nu? Hallå? Ja, vem vet. Time for work står det ju, hallå. Sluta sov då. Så var Annika gå till jobbet. Undrar hur länge hon kan gå till jobbet då? Vad jobbar hon som? Ja, men hon kan ju jobba fast hon är gravid. Men då får vi se. Vi måste få upp det här. Hur har hon kommit upp? Ja, just det, hon har ju faktiskt övat på fiol förut. Så egentligen kanske vi borde ha åkt och övat på fiol. För hon har den skillen halvvägs redan. Fast jag tycker. I have opinions. Ah, ja, vi får se när hon kommer tillbaka. Så, nu är Annika hemma igen och hon tjänade tillräckligt mycket för att köpa en gitarr. Så jag tycker att vi gör det innan jag glömmer det. För att jag kan ju vara lite vimsig. Man skriver ju bara gitarr här. Vi har råd. Och det finns olika färger. Svart naturligtvis. Of course. Vi ställer den här i musikhörnet. Ska den vara åt det där hållet eller det där hållet? Jag glömmer alltid bort åt vilket håll man ska ställa den så att hon inte står och övar mitt inåt väggen liksom. Här är någon som är kvar efter festen som tydligen har bestämt sig för att sova över. Tycker inte jag att hon ska göra. Det är Bastiana ju. Ja, jag ställde den åt fel håll. Of course I did. Men då kan du ju prata. Liland tyckte tydligen att hon skulle gå, fast det gjorde hon inte. Kanske man kan säga hej då till henne. Ser ledsen ut. Annika är för trött för att ja. Vad håller jag på med? Jag kan ju inte ta nu händerna på henne. Varför inte egentligen? Så här är det kanske. Att det var ologiskt i Sims 3 kanske. Kindly keep the noise down. Men förlåt då. Jag skulle ju bara spela lite gitarr liksom. Jag kan väl... cheerful introduction. Det kanske är bra att hålla sig väl med grannarna, vem vet. Annika tröstar sin kompis Bastiana i alla fall. Sen vill hon inte gå och prata med snubben här ute. Nej. Varför inte det? Det är ju lite så här knäppt då att Annika har fått reda på att hon är gravid. Hon har berättat det för Liland också. Men det är första hon köper en gitarr. Ja, varför inte? Jag tror Annika får faktiskt gå och lägga sig nu och säga hej då till Bastiana. Hoppas hon går hem. För att jag hittar liksom inte gå hem-knappen. Ja, men du måste ju säga till henne att du är gravid. Det måste vi göra först. Okej. Sen får Annika gå och sova. Okej. Berättar du nu eller? Nej. Ja. Hon kanske har berättat, jag vet inte riktigt. Nu går Annika och sover i alla fall. Så att vi får ju ha det så bra tills nästa gång. Eller ni får ha det så bra. Och jag tänker också ha det bra, så det blir vi. Ja. Hejdå så länge. Hejdå! Jag får säga hejdå två gånger. Ah, ja. Hejdå!